ska jag visa hur du skapar en projektbeskrivning. Det är viktigt att du klickar på din förskola, i mitt fall prova förskolan, och sedan skolbanken så att du inte är inne i någon grupp. När du klickar på skolbanken så kommer du till mina pedagogiska planeringar. Där ser du alla som du tidigare har påbörjat och valt att spara. När du ska starta en ny, då trycker du på förskolans favoriter, i mitt fall provförskolans favoriter, och här ser du mallen för Falkenbergs förskolor. Här väljer du då att kopiera. Du börjar med att ändra titeln, viktigt att ta bort kopia av. Det är också bra att ändra beskrivningen som kommer synas i skolbanken när du publicerar den här projektbeskrivningen. Det är viktigt att jag trycker spara utkast ofta. Varje gång jag sparar hamnar den i mina planeringar, men vill jag att andra ska kunna gå in och redigera den innan jag publicerar, då kan jag bjuda in redaktörsgrupp. Då kan jag bjuda in personalgruppen som finns på varje förskola. Det betyder att de kan då också gå in och redigera min projektbeskrivning. Det är alltid kul att ha en intressant ingress. Jag kan välja ingressbild. Då kommer jag till mina bilder på datorn. Trycker jag på denna delen i en iPad, då kommer jag till kamerarullen direkt. När jag sen går på varje del, i detta fallet bakgrund, så får jag möjlighet att redigera texten. Jag kan enkelt koppla till läroplanen. Då markerar jag de avsnitten som jag vill ska synas under bakgrund. Och när jag är klar så bara klickar jag i det grå fältet. Jag kan också välja en bild på varje del som jag kan lägga till. Och det är en bild som man kan lägga på varje avsnitt. Sen har du också förutsättningar, syfte, mål och så vidare. Och på varje del du går in så får du den här redigeringsrutan med möjligheter att göra det som jag berättade tidigare. När du känner att du är helt färdig, då kan man publicera. Det är viktigt som sagt att spara utkast väldigt ofta. Och nu känner jag att jag är färdig och jag vill tilldela den här planeringen. Då trycker jag på publicera. Då får jag här, vill du publicera den här skolbanken? Ja, det vill jag. Det betyder att andra pedagoger kan se min planering. Då har jag blivit klar med min projektbeskrivning. Lycka till!